packar upp en aktiv studiotalare. Ni ser att det följer med dubbla strömkablar, en för England och en för Sverige. Det är en engelsk studiotalare, men det följer med kablar då även för Sverige. Nu ska vi se hur den ser ut. Jag lyfter upp den där så kan vi kika lite. Snygg finish, högbank. Och den har en 8 tums kevlarbas. Och ett väldigt fint diskant element där. Här på baksidan ser vi att det är justerbar diskantåtergivning i steg. Diskanten har en egen förstärkare. Så att basen har en förstärkare, diskanten har en egen förstärkare. Volymreglage. Och här finns det då både balanserad XLR-ingång, tele-ingång i mitten och sen RCA där. Här är på och av. Här sitter en ringkärne trafo. Här står på min strömkabel som vi visade. Och den har en väldigt kraftig strömdel. 200 VA är strömdelen på. Det är jävligt mycket effekt. Och effektförstärkaren till diskanten är på 15 watt RMS, 60 watt peak. Och basförstärkaren är på 75 watt RMS, 300 watt peak. Så det är en schysst högtalare. Och under till så ser vi att det sitter några små fötter. Fyra stycken små gummifötter. Och det är som sagt högblank yta, så att det är en jäkligt fin ytbehandling. Yes, och Citronic är ett av Englands äldsta ljudmärken. Det är snart 50 år gammalt det märket. Den här modellen heter då så mycket som 170.348. 170.348. Här är lite mer kartongen. Det ser ut att det är en soft dom diskant med ferrofluid bi-amped, och den är magnetiskt avskärmad, och själva utformningen av lådan är optimerad så att man får en bättre återgivning. Ja, det är väl hela. Det finns på www.billybro.se och heter så mycket som 170.348.